Hej allihopa! Nu ska jag testa det här trickan som heter julmust. Men det är tyvärr sockerfri. Så nu ska jag testa det här trickan. Så får se om det är godkänt eller inte. Vi får se. Det smakar inte så himla gott. Tyvärr, jag vill hellre dricka mjölk eller vatten på julafton istället. Men jag ska testa en gång till och se om jag tycker om det här. Ja, nu smakar den inte bättre. Och. Okej, nu ska jag testa det här. Smakar som Coca-Cola. Faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men det här smakar väl helt okej. I alla fall. Och tack för att du kollade på den här videon. Och att du gillade och lämnade kommentarerna på min YouTube-kanal. Så vi ses nästa vlogg. Och då ser vi nästa vlogg på min YouTube-kanal. Och glöm inte att prenumerera på Linda Kronstedt på YouTube-kanalen. Och så glöm inte att följa mig på Instagram där jag heter Bamseministret Linda med små bokstäver. Sök på mig så kommer det upp. Vi ses på nästa vlogg. Hej då!